Ulf Elving möter GV Persson. Härligt GV Persson, både mysfarbror och vresig gubbe, enligt vad man tror i alla fall. Vilket är du mest? Ja, ingen del tror jag. Jag är ganska vanlig, fast med stigande ålder då så blir det ju lätt att man hamnar i ett av de där facken. Men jag känner mig inte särskilt hemma i något faktiskt, utan jag, att jag blir äldre är väl ingen hemlighet, men i övrigt försöker jag vara som jag är då. Jag har en teori, och det är att du, och den bygger på din senaste bok, att du håller på att bli mjukare, snällare. Det är mycket barnbarn och barn och läsa godnattsagor och så. Det gjorde aldrig Evert Bäckström. Nej, han gör inte det av lätt insedda skäl. Men jag är inte sån, och men jag har nog alltid varit sån. Fast det är riktigt som du säger att när man var yngre, va, då hade man betydligt närmare till sin förbannelse. Så att då räckte med att man läste en artikel på morgon på DNs kultursida för att man ska vara tokig en halv vecka. Men idag så skakar jag bara på huvudet liksom, och det mesta jag blir är trött, och så var det inte förr. Så i den meningen så har man ju blivit mildare och mer avrundad. Nye Leif GV Persson, det är rätt nöje att vara hos. Ja, nej, vet jag inte. Men om ni hör lite surr så är det båtar. Vi sitter på en terrass där du bor och jobbar. Stundtals bor i alla fall i Stockholmstrakten. Och det är en sjö med båtar som far, och det är människor som går här nedanför. Det är väldigt vackert. Kul att vara här, vi är strax tillbaka. Willie Nelson on the road again, som Leif GW Persson gick igång på. Ja, Willie är tung, alltså. Han är blytung faktiskt. Han är blytung. Svårslagen. Du är mycket för musik, du sjunger också i smyg ibland. Ja, varför, men det är mest hemma vid. Och så jag gör inga offentliga framträdanden. En gång var Hasse Aro och Robban Aschberg och jag, vi var på krogen. Och med Hasse så att vi delar vårt, vi har ett sånt där gammalt intresse gemensamt för det som man kallar för läsarsånger, va? Det är sånt där som Pärleporten och det kommer från öst, det kommer från väst och sånt där, va? Och Robban tyckte att vi var så pass bra så vi måste komma ut till en vidare publik, och jag tror vi satt på rischen och sånt där, så han ringer då upp Bert Karlsson, det här var mitt i natten, och fråga om inte Bert kunde liksom föra ut oss på marknaden. Och både Hasse och jag hade väl så dags bristande omdöme, så att Bert lät inte så där genom entusiastisk. Men Robban sa, det vänta tills du får höra dem och så där. Okej, så Bert, jag lyssnar. Så då sjöng vi Pärleporten åtminstone den första versen. Och då sa han att Robban nog skulle kontakta någon annan. Att han var inte intresserad, va. Det blev ingen karriär. Det gick inte så lätt faktiskt. Har ju gått bra ändå, får man ja, säga. Ja, det har ju gått hyggligt. Men och hade det blivit av så hade vi förmodligen bangat ur eller sånt där. Vi var inte tillräckligt bra helt enkelt. Det är bra när man inser det. Det är inte alla som gör kanske. Men du har varit bra med mycket annat. Och dina böcker, den senaste, är ju redan en succé. Bombmakaren och hans kvinna var inne på den i början, att det är lite ny GV som tonar fram där. Det handlar mycket om barn och barnpassning, och det är en kvinnlig hjälte. Och det följer ju andra naturligt på något sätt. Mm. Va? Varför skaffar du en kvinnlig hjälte, ja, Lisa Mathilde? Alltså, genren är ju så trång. Va? Det är som att kuta runt i stödstrumpor som täcker hela kroppen. Och då försöker ju någon mening förnya det inom det rimligas ram. Och då gör det sånt där som att du byter från manlig till kvinnlig huvudperson. Och ja, du letar det som finns där liksom. För att annars så blir det helt enkelt för likare tidigare för att du ska stå ut med det. Anledningen till att jag gillar henne är att hon, en av mina återkommande personer, är en ganska förskräcklig kommissarie i Stockholm, heter Evert Bäckström. Jo. Och hon är precis, hon är hans raka motsats. Och har du skrivit en bok om Bäckström som jag gjorde då innan jag kom ut med den där, så då orkar jag inte med två Bäckström på raken liksom, utan du måste hitta lite lindring och själsfrid.
Och så då tog jag henne istället då. Så ville jag byta ämne också. Så. Hon jobbade på säkerhetspolisen, så att historien handlar ju då om en terroristaktion. Alltså. Mm. Ja, det gör den. Och hur verklig är den? Alltså, terrorhot mot Sverige har det talats mycket om på sista tiden, och det är det hela boken handlar om också. Hur sant är det här? Ja, det är inte sant i den meningen att det har hänt, men det är intressant om det kan tänkas hända. Kommer det hända? Ja, det är jag ganska säker på att det kommer att göra. När, var? Ja, i närtid någon gång. Sannolikt i någon av våra större städer. Stockholm ligger väl bra till. I det här fallet så inträffar det på ett annat ställe. Men, men vi är ju väldigt sårbara för sånt där. Och skulle det hända så tror jag det skulle få ett ganska så dramatiskt genomslag på det politiska klimatet här i Sverige. Hur då? Ja, i och med att vi varit förskonade för sånt. Men det räcker faktiskt med att en gubbe som har en fungerande sån här självmordsbomb och är villig att åka till paradiset, att han kliver på en tunnelbanevagn på morgonen och så trycker han av den där när det är 80 personer i vagnen, och då dör alla inklusive han själv. Och det tror jag vi har svårt att klara. Vi kommer aldrig kunna skydda oss mot sånt. Nej, sånt kan man svårligen skydda sig mot, även om vi jobbar på det till en kostnad som uppgår till många hundra miljoner per år redan. Men vi kan aldrig skydda oss mot det fullt ut. Hur fungerar svensk polis och inklusive säkerhetspolisen har jag stort förtroende för. De är genomsnittligt betydligt mer kompetent än det som kallas för den öppna verksamheten. Säpo kallas ju för den slutna verksamheten. Så det är inte det, men de har ju en långt svårare uppgift då. Du sopar ju till polisen ibland, men det är duktiga poliser i dina böcker, många av dem i alla fall, men i intervjuer och så brukar du... är ju ingen dömskalle, va? Hon är klok. Jag är inte hennes medarbetare heller, men det hjälper dem ju föga när det väl smäller. Vad möter du för reaktioner från polisen när du kritiserar den så pass mycket som den du gör? Nej, de är ju oftast ganska positiva. De är mer positiva än negativa. Men det beror ju på att varje gång jag kritiserar polisen så hamnar jag i tidningen. Men om jag berömmer dem så hamnar jag inte i tidningen. Ungefär så enkelt är det. Det är en sån där mediereflex. Va? Om paradiset sjöng Frida Andersson och Bo Sundström, och vi är hemma hos Leif G.W. Persson och sitter ute och tittar på båtar och på varann och pratar om barn, gjorde vi ju. Ska vi fortsätta med det? Du var ju som barn, du var ju deckare redan som barn. Ja, jag var svårt förtjust i Kalle Blomqvist. Fångade en blottare, eller nästan i alla fall? Ja, vars. Jag blev klar över vem han var, men han gick loss. Hur gick det till? Nej, det hände i huset där vi bodde. Men han tog sig därifrån, och det visade sig sen att han var kommissarie vid Stockholmspolisen. Och så att jag hade ju identifierat bilnummer och sånt där. Men de förklarade för mig då att jag måste ha sett fel, för att de hade nämligen pratat med honom och det var inte hans bil. Och det lustiga var ju att jag då hade lyckats fått även bilmärket rätt. Och det måste ju ändå vara ett drabbande sammanträffande att numret stämmer med modellen på bilen och färgen och sådär. Men det översåg man med, så det lades ner. Men då var du alltså, vad var du, 8? Ja, nej, jag var nog ingen, då var jag 6 typ. 6 år? Ja, men jag var ju sådär, jag tillbringade mina dagar ute på gatan. Stod jag där och spanade på folk som var på väg till Frihamnen. Vi bodde där nere. Och det kom ju en bil var 10:e minut kanske, och så antecknade jag numret på den. Och om föraren såg skum ut och sådär. Det var mest bilar från Kohl & Cox och Banankompaniet och sådär. Så de såg väl ut som alla andra gjorde. Men man kan säga att din bana var utstakad redan från... Jo, det är en sak. Va? Men, och det så höll ganska många på, ska du veta. Va? Men problemet med mig var att jag aldrig slutade. Du har inte slutat än? Nej, jag blev inte vuxen. Liksom. Jag fortsatte med det. Är det ett problem? När det visade sig sen att i en enkel försörjningsmässig mening så var det ju inte det. Va? Men normalt så skulle man ju då
Det var ungefär som sådana där unga som kan, de kan tågtidtabellen utan till, va? Men de kan aldrig skaffa sina jobb, va? Men i mitt fall så fixade jag båda delarna. Ett av dina barn, Malin, hon går i dina fotspår och skriver deckare. Gör hon det lika bra som du? Ja, hon skriver andra, ja, men... Mm. Hon säljer inte på som jag gör, men... Vilket jag tycker är lite orättvist, för det är inte de kvalitativa skillnaderna som förklarar den skillnaden. Jag avrådde henne innan hon började, men hon brydde sig inte om det. Så. Varför avrådde du? Nej, men hon är från början advokat och jurist och advokat, och nu jobbar hon vid EU. Men jag lägger mig inte i vad hon gör, och hon är alldeles utmärkt. Hon skriver bättre än de flesta faktiskt. Känner du någon konkurrens? Nej, det gör jag faktiskt inte, utan det jag känner är en viss glädje över att hon håller på med det. För det är inte så tacksam, skulle du veta. De flesta författare har inte en chans på jorden att försörja sig på det de håller på med. Och med många av dem är det så att de skriver långt bättre än de där som äger hela världen, om jag säger så. Och det är lite sorgsamt och orättvist i någon mening. Det framskymtar ju då och då, ganska ofta till och med, att du är väldigt förtjust i dina barn och barnbarn. Leker du mycket med barnbarna? Ja, fast barnbarn är lättare att hantera än barn, för att avståndet är ju större. Och de blir väl glada om morfar talar vänligt till dem och sådär. De vill inte sitta i mitt knä och hjälpa mig att skriva och sådär, som barnen ofta vill. Och det är där det blir knepigt. Är det sant att du ger 10% av allt du tjänar till barnen? Nej, till välgörenhet. Till välgörenhet? Ja, just det. Ja, nej, jag ger säkert mer till barnen. Nej, till vad jag tjänar efter skatt. Ja. Ja, just det. Oh. Jag tycker att jag har ju väldigt bra jämfört med alla i en ekonomisk mening. Oh, så jag tycker man har någon slags obligat. Vad är det för välgörenhet du närmast tänker på? Jag har lite olika utbildningar i Afrika och sådär till unga kvinnor. Och ibland betalar jag rättegångskostnader för någon stackare som har hamnat i skruven. Så brukar jag ge till barnfonden och till Frälsningsarmén, för att de har så vackra sånger som de spelar. Och sånt där håller jag på att ge pengar till. Hemma hos Leif G.W. Persson, ens Stockholmsboende är vi, och vi hörde Lasse Stefans och Mikael Wiehe med Leva tills jag dör. Ja, du gick igång på den också. Ja, jag gillar ju dem. Lasse Stefans tycker jag. Wiehe, det är väl hygglig. Den där andra klasspassageraren, den är väl ingen dålig låt. Men... Mm. Sen tycker jag han är lite för påtaglig för vad är min smak, alltså. Populistisk är ju ett hårt ord, men jag vet inte. Jag tyckte bättre om Björn Afzelius faktiskt. Du är aldrig rädd för att säga vad du tycker, och du har en väldigt rak linje, och den är obruten, alltså från Grisfesten, din första roman, och framåt, så har du aldrig bangat för att stöta dig med folk eller säga sanningar. Mm. Har inte det ibland fått dig köra diket? Jo, det har säkert hänt, men ja, sånt, nej, det påverkar. Ibland när man har fel så blir det ju knepigt, va? Du har fel ibland? Ja, det händer ju att du har liksom i en saklig mening fel utgångspunkt när du ger det på en och ger det på någon. Och då är det naturligtvis knepigt, men det går ju alltid att lösa då genom att du ber om ursäkt. Har du lätt för att be om ursäkt? Ja, om jag har fel så har jag inga problem med. Det har jag inte, men... Så då brukar jag göra det, men för då, om man ger sig på någon utifrån att man har fel i sakfrågan, då är det inte så mycket att be om. Då. Tycker man inte alltid att man har rätt? Nej, jag tycker faktiskt inte det, och det vet jag av erfarenhet att det har jag långt ifrån alltid. Älskar du fighten? Nej, det gör jag faktiskt inte, men... Jag ser ingen självändamål med att hålla på och bråka med folk.
Men ibland blir det så enkelt så att man låter tungan springa före förståndet. Och då är det lätt att hamna i saker som det kan vara betydligt svårare att krångla sig ur. Ungefär så. Men då är det inte värre än att du ber om ursäkt då. Om man har gjort en klassresa som du, kanske man har större behov av att häva ur sig sanningar. Och... Ja, det är nog inte så dum förklaring att det finns ju klassresenären som det har gått bra för. För den vanliga klassresan går ju i motsatt riktning. Och det är väl så med dem att de har ett visst uttrycksbehov. Och ett visst bekräftelsebehov. Apropå klassresa, stämmer det att du brukade ringa Magdalena Ribbing och be om råd hur man för sig i de finare salongerna som du nu har tillträde till? Ja. Varje gång som jag ska på kungamiddagen så där, då ringer jag Magdalena och så förhör jag mig i detalj om allt från bordskick till klädsel. Och hon är både kunnig och mycket vänlig. Så att när jag kommer dit så brukar jag i stort sett vara den enda som håller mig till formen. Men det är hon som klär dig i princip och talar om... I sådana sammanhang. Hur du ska göra. Ja, nej, hon är ju omisslig i den meningen och dessutom tycker jag bra om henne privat. Så att, nej, hon är en klippa. Hon har även mer uppsatta kontaktpersoner än jag, ska du veta. I din klassresa ingår ju också, som jag var inne på förut, att du tjänar väldigt massa pengar. Du talar ofta om det, du visar gärna upp pengarna och du går väl omkring med mycket pengar i fickan när du går på krogen, tror jag. Är det där behovet av att visa hur det har gått? Ja, det är ju det där. Vad säger du om det? Ja, det är den framgångsrika brackan. Det är så enkelt. Att jag är så glad i det där, va, så att jag inbillar mig att även omgivningen måste gilla det. Vilket de långt ifrån alltid gör. Men det är ju sant. Det är ju en svaghet naturligtvis. Vi träffade en hjärnforskare förra söndagen i det här programmet som talade just om det här med kickarna som pengar ger och belöningen som en ökad lön i höjdlön till exempel. Men det är väldigt kortvarigt. Sen behöver man mer och mer och mer. Känner du så? Nej, det gör jag faktiskt. Men det kanske beror på att hjärnforskarna och jag rör oss på olika plan. Det kan vara så enkelt, ja. Nej, jag har inga behov av mer än det jag har. Kan jag få behålla det så har jag verkligen inga klagomål på någon. Hur är det med hälsan numera? Den har ju stötts och blötts en del. Ja, så är det pigg ut? Ja, sådär. Jag har ju svårt att gå och sådär. Va, det. Jag väger för mycket och så har jag slitit ut höften. Och den ena opererar, den andra är inte det och den har börjat jämra sig. Det är mycket påtagligt, men det finns ju 99 på 100 som har det värre. Men problemet som jag har, det är ju med mitt hjärta, det är problematiskt. Ja. I och med att jag har dåligt hjärta, och då blir det en annan allvarlighetsgrad. Alltså. Vad gör du åt det då? Ja, jag käkar en förskräcklig massa mediciner. Jag bräcker ju i med 80 tabletter i veckan. 80? Ja, ganska exakt 80 faktiskt. Aha. Och det är blodtryckssänkare och blodförtunnande och sådana där som minskar hjärtrytmen och kolesterol. Allt vad du vill. Va? Allt mellan himmel och jord. Bara att fylla den där medicinlådan varje söndagkväll, det är en timmes jobb. Va? Och ibland är det så lyckat att de har olika färger, men så byter de ut dem mot något annat och då måste du tänka om hela tiden. För får du två istället för en så kan du dö och sådär. Det är en jävla apparat. Men du, att kunna se på det här med viss humor, kallat galghumor om du vill, det hjälper. Ja, det gör det, för det ökar ju avståndet. Jag menar, annars, vadå, ska jag skjuta med en kula för pannan och det... Den där medicinlådan är ju till för att motverka den effekten då. Men om jag kunde slippa det så avstod jag ju gärna. Men man ska ju vara klar över att det är självförvållat. Va? Och slipper du inte på en halvtimme i alla fall. Vi är tillbaka efter nyheterna. Som har nöjt att ta er med hem till Leif G.V. Persson. Vi sitter på terrassen och det är måsar och båtar och familjer som far förbi här ute. Och flygplan. I olika element. Flygplan är det ganska gott. Ja. Då kan man kanske sluta sig till var du bor, men det ska vi inte göra för det är lite hemligt. Ja, fast jag bor i alldeles... Jag bor 5 kilometer från Stureplan, Fågelväg.
Ja, men var kan väl göra det samma. Ja, är det många som kommer hem och knackar på dörren och vill? Ja, va, så inte alla är inbjudna om jag säger så. Just den biten avstår jag gärna. Jag tänkte att du skulle få önska en låt. Egentligen har vi redan varit inne på det, så det är nog rätt givet vad det blir. Ja, jag har Pärleporten då med Christer Sjögren som jag gillar. Han är ju långt bättre än vad folk har klart för sig. De ser en vanlig sån här gammal dansbandskung från vikingarna, men han har ju faktiskt en alldeles utmärkt röst. Då. Han har öppnat Pärleporten med Christer Sjögren, beställd av Leif G.W. Persson. Din förkärlek för de här läsarsångerna, vad ger den? Bra texter, bra budskap och lätt att lära sig, det räcker ju. Bra budskap, är du religiös? Ja, det är ju inte så där så att jag går i bön oavbrutet, men jo, ja, visst, jag tror på ett liv efter detta och allt det där. Och det tycker folk att det tyder på att man måste vara lite lallig, va? Och då brukar jag fråga dem om de kan bevisa motsatsen för mig, så jag vill att byta ståndpunkt, men det kan de naturligtvis inte. Och om man är fri att välja mellan något sånt som är ganska trevligt, nämligen att det finns ett liv efter detta där man möjligtvis måste sitta i för en vit särk med vingar på ryggen och spela harpa, det kan stå ut med, mot den eviga sömnen eller hur de beskriver, va? Så föredrar jag nog det första framför det andra, och jag vet ju inte, va. Fram tills dess så kan jag ju faktiskt välja. Tror man på ett liv efter detta kan man ju tro på ett liv före detta också. Det är väl ganska analogt. Ja, i många religioner finns ju det med. Hur ser ditt liv före detta ut i så fall, tror du? Har du några upplevelser som stärker dig i den här tro? Nej, faktiskt inte. Ja. Men däremot tänker jag ofta på livet efter detta. Och jag tror jag kommer hamna där uppe och inte i närheten av grillgallret nere i källaren. Det ska vara väldigt intressant att höra hur du jobbar, hur dina böcker växer fram. Sitter du här på terrassen och klurar ut vad som ska hända? Eller? Nej, det gör jag. Nej. Just idag är det alldeles för varmt, men när jag sitter på kammaren då så det kommer så där. Kommer det till det bara? Strövis och så fyller du på. Det var lagt upp någon fil på datorn och så fyller du på den och så tittar du till den kanske någon gång i månaden. Sen tycker jag att det där börjar väl ändå likna någon form av begriplig historia. Och det är väl ungefär där du tar itu med det mer aktivt. Och ingen får tjuvläsa? Nej, ingen får läsa. Inte frun heller? Nej, ingen får läsa. Varför det? Nej, för att jag tycker faktiskt det är mitt ansvar. Men när jag väl har skrivit så får ju folk läsa. Jo, ja, det får de. Ja, det gör de ju också. Men fram tills dess så tycker jag att det är mitt ansvar. Och mitt ansvar är enbart. Din fru, det är tredje frun du har. Ja, sista frun. Sista frun, du är bergs på det nu. Ja, det är jag. Hur träffas ni? Nej, vi sågs faktiskt på en vernissage. Och det är 20 år sedan. Och det var ganska trevligt. Ja. Small det till sådär? Ja, det, i mitt fall gjorde det nog det. Mer oklart i hennes fall. Men... Beskriv? Nej, det är svårt att beskriva. Men jag blev sådär ögonblickligt förtjust igen. Utan att ha sett henne tidigare. Vad följde för då? Nej, jag vet inte. Det var något. Hon hade ett uttryck som var svårt att komma runt. Det sägs att du var en kvinnokar av rang i unga dagar. Ja, vars. Och det stämmer? Ja, jag var där på den där vernissagen med en annan kvinna. Så att jag kom dit med en och gick med en annan, ungefär så. Men det hade jag inga problem med, för det förklarar jag för den första. Förr då, i början, i ungdomen, hade du kvinnor som hobby? Det var inte som konsumtionsartikel, det vill jag inte påstå. Nej, men jag var ju väldigt intresserad av dem. Det kan jag ju inte förneka. Det var ju och är uppenbarligen fortfarande ganska ömsesidigt. Vad tror du kvinnor faller för hos dig och föll? Ja, det har nog avtagit med åldern. Men nej, det har jag inte funderat på. Och det har du? Nej, jag vill ju helst tro att det beror på mina blåa ögon eller något sånt där.
Men så är det säkert inte, det kan vara. Men sånt har jag inte funderat på, ja. Men jag får jag välja umgänge så föredrar jag kvinnor framför män faktiskt. Ja. Jag tycker de är mycket lättare att prata med. För att män i den meningen förutsägbara på ett annat sätt. Speciellt om de träffar mig. Då ska jag övergå till den där vanliga mätningen av olika storheter. Och det är sällan särskilt givande för, inte för mig i varje fall. Vanligt grabbsnack, alltså det är inget för dig? Nej, det har jag skitsvårt för. Alltid haft faktiskt. Det stör, men jag har förstått att kvinnor pratar ungefär likadant om män. Men ja, dina kvinnliga poliser gör ju det faktiskt. Ja, de gör ju det. Va? Det är väl ungefär där jag blev först klar över detta. För de hade ju inga problem att göra det inför mig. Va? Så att, och det var ju ganska drabbande, men det ligger väl någonstans i rättvisans förlängning på något sätt. I en av de tidigaste intervjuerna med dig för många, många år sedan läste jag att då står det här, han är en modern man som lagar mat. Ja, det gör jag. Jag är bra på att laga mat. Ja, vad är du bäst på? Nej, jag kan laga i stort sett. Ja, du är hygglig på att laga mat, det har jag sett på tv nämligen. Det är ditt nöje i alla fall. Ja, nej, det är mycket mat. Det är ju lätt att laga. Jag menar, stå och såga ved eller gräva diken, det är något helt annat. Va? Men mat, det är ju sån där fysisk mjukvara, va? Så att det är väl ingen konst att laga begriplig mat. Det som stör mig med de där tv-kockarna att om de lyckas steka en skiva falukorv på ett begripligt sätt, vilket faktiskt är en överkomlig uppgift, så går de på ungefär som de hade transplanterat hjärta och lungor på någon i skenet från en ficklampa, va? Och den attityden har jag lite knepigt med, va? För det är faktiskt inte så märkvärdigt att steka en skiva falukorv. Det är svårare än vad man tror. Steka fläsk exempelvis, det är inte lätt, va? Om du ska få till det på rätt sätt. Men det är inte som att transplantera hjärta och lungor i skenet och från en ficklampa. Kom genom eld för mig, manade Patrik Isaksson. Ja, Leif GW, eld. Du har eldat upp böcker, har jag läst. Ja, nej, jag har inte eldat upp det, men det är så att jag har skrivit ett antal böcker. Jag tror totalt är det 5 stycken. Och det var en fackbok, en vanlig roman, en dokumentär om brott och 2 romaner om brott. Som jag då inte tyckte var bra nog av olika skäl. Och de har jag då gjort mig av med. Genom att dels har jag raderat dem på datorn och för säkert skulle jag även tuggat upp de där papperskopierna. Varför det? Nej, därför att inte mina barn ska frestas att ge ut dem efter min död. Det är faktiskt så enkelt. Men det kan nog bli svårt för vissa av dem. Utan att för den skulle uttala mig nedsättande om den, så innebär det nog en onödig frestelse. Och det vill jag inte riskera. Men var de så usla då? Nej, en var faktiskt riktigt bra. Men problemen med den var ett annat. Att den låg så nära verkligheten så att den hade blivit svåruthärlig för den som de handlade om, och det hade inte varit någon större konst att identifiera dem. Så att, och det är möjligtvis att jag skulle ändra mig angående den då, men en var faktiskt ingen kul alls. Och det upptäckte du inte förrän den var färdigskriven? Ungefär så. Men det beror på att när du sitter och skriver en bok, va, då är du så inne i det, så du har liksom inget perspektiv till din egen text. Va. Du har liksom inte läst den bok som du just har skrivit. Och då brukar jag lösa det på det viset att den får ligga där ett tag och sen sätter jag mig och läser den. Va. Om jag då tänker så här, men vad i hela fridens namn är detta? Va? Då finns det bara ett beslut, papperskorgen. Och visst, det frestar ju på, va? För då har jag kanske ändå jobbat ett antal månader, men det är ändå nödvändigt att du tar det, va? Annars förlorar du din anständighet på kuppen, och den är mer värd än pengar. Du är inte bara dina böcker, du har gjort i många år succé i tv-programmet Veckans brott. Vad tror du det grundar sig på? Är det vår... Nej, det beror på Camilla Kvartoft som ja, din... ja.
Nej, ja, alltså... Då är du väldigt blygsam. Nej, det är jag faktiskt inte. Om du har en aning om hur det ser ut där under de här inspelningarna så skulle du oreserverat hålla med mig. Alltså det... För att annars, om jag skötte där ensam, om vi tänker oss det, va? Det skulle bli fullkomligt obegripligt, va? Osorterat, ostrukturerat och faktiskt ganska obegripligt. Men det är Camilla som ser till att bringa struktur och stadga i det. Utan att vara det minsta inställsam eller elak mot mig. Utan genom en fullkomligt fenomenal balansgång. Och det, vet, min glädje i det sammanhanget att det var faktiskt jag som rekryterade henne, va? Och det är den absolut bästa personrekryteringen som någon har gjort i mediebranschen på bra många år, va? Och med tanke på min bakgrund som administratör och chef och sådär, så är det fullkomligt häpnadsväckande att jag lyckas med. Du? Nej, hon var självklar på något sätt. Ja, många fascinerar sig av, en del kanske retar sig på, men många tycker om också ditt speciella sätt att tala, lite släpiga sätt, lite sömniga uppsyn och lite mumlande ibland, om du ursäktar. Ja. Så, vad... Nej, det är verkligen inte någon förställning. Att jag pratar långsamt beror mest på att jag ska hinna tänka under tiden, va? För folk pratar alldeles för fort och och sen har jag något som fler borde tänka på, nämligen även om du kan väldigt mycket om ett område, om brott kan jag ju ganska mycket faktiskt, i en relativ mening ovanligt mycket, men ibland är det så att du inte har en susning om det som folk undrar över, och då brukar jag säga att jag vet faktiskt inte, men jag ska ta reda på det till nästa gång, va? Och det borde fler tänka på faktiskt, att de alltid ska ha ett färdigt svar sådär, va? Det ska man försöka undvika. Så fort du är minsta osäker så ska du avstå. Och visa sig att du hade fel så ska du så fort som möjligt rätta till det. Camilla är ju alldeles utmärkt i den meningen att vi har en fungerande dialog. Utan att vi behöver hålla på och gräla eller borsta varandra på ryggen och så, utan... Det funkar naturligt. Ditt sätt att tala är alltså ganska genomtänkt, uppenbarligen. Och du ska få ge prov på det ett tag till här i programmet innan det är slut. Här kommer vår sista låt. Rumor med låten Dangerous. Och innan vi lämnar dig, Leif GV, så vill jag gärna höra om Evert Bäckström, din odrägliga men älskade romanfigur, som kommer tillbaka. Ja, det gör jag. Nästa roman som jag håller på att skissa på, den handlar om Evert. Den här gången är han lite mer nedtonad än vad han brukar vara. Det beror på att han har hamnat i tråkig omständighet. Jaha. Det är inte frågan om någon personlighetsförändring, om det ser så ut. Och du planerar ytterligare en bok, alltså två böcker om Evert? Tre totalt faktiskt. Jaha. Då blir det sex sammanlagt. Det är ett väldigt sug efter Evert. Men utöver det så har jag bara planerat att skriva en bok till. Mm. Allt det där tänkte jag vara klar med om 3 år. Alltihop? Ja. Ska du sluta jobba? Nej, det är ju mer en hälsofråga, va? För att det är det som avgör saken ytterst. Men om jag känner mig pigg och är fortfarande begriplig, så det är klart att jag kommer att skriva böcker. Men då har jag tagit koll på Evert och så har jag tagit koll på alla andra i den där deckarbranschen, och då kan jag gå över till andra branscher. Ja, du har sagt någonstans för länge sedan att en dag ska jag skriva den stora kärleksromanen. Ja, exempelvis. Alltså någonting helt annat än vad jag... Ja, men det kommer ju att kräva en helt annan insats än det där andra, va? Men den kommer? Ja, det vore jag inte garantera, för att då är vi inne på en helt annan svårighetsgrad och så. Men visst, ambitionsvis så... Det vore väl inte så dumt kanske. Du har talat en del om din ångest genom åren. Har du lärt dig bemästra den nu, eller ligger den och bubblar i... Ja, den är hela tiden latent, men jag försöker hantera den på olika vis. Hur då? Ja, genom att prata långsamt exempelvis.
Eller folk säger, ja men det, du har ju så bra humor och sådär. Jo visst, det är en sak va. Men det är också ett sätt att hålla avstånd till både företeelser och människor i ens närhet. Mycket bättre än att börja skrika och kasta sig på golvet och riva tapeter och sådär. Det är ett sätt att hålla distans. Du har fyllt 70, det är inte så farligt. Hade du stor fest? Nej, jag har inte hunnit med det faktiskt. Jag har så mycket att göra. Och det, jag fyller ju då under min nyktra tid va? Ja, det är halvåret nykter, halvåret full. Ja, just det. Och första halvåret helt nykter och sen andra halvåret tyvärr inte lika nykter. Och då tänker jag så här, ska du ha 70-årskalas med kanske 100 personer eller ännu fler och gå omkring där nykter, det vet jag inte om jag klarar. Ja, de skulle väl inte ha så kul. Det är en värld som liksom går och tittar kritiskt på dem. Så att, ja, då bestämde jag mig för att vänta med det. Men nu är du alltså inne i det andra halvan av året. Den grådanskiga perioden. Den icke-nyktra perioden. Ja. Men hur går det där med jobb och kontakter och förhandlingar? Och... Ja, det, ja, men sånt kan du ju alltid reda. Va? Men ska du skriva så får du nog se till att vara nykter. Va? För att jag klarar inte att skriva länge saker om jag håller på och druckit. Det går inte. En kolumn kan du klara av, för den skriver du på förmiddagen och då är du nykter, och sen när den är lämnad så kan du äta lunch med alla tillbehör utan att det drabbar någon läsare. Men en roman, det går inte till på det viset, så då är jag tvungen att hålla mig. Vad säger läkarna om det här, din alldeles egna metod att hålla sig helt nykter ett halvår och mindre nykter ett... Ja, i början, jag går alltid på min årliga hälsoundersökning i maj. Och den läkaren levde ganska länge i en föreställning om att jag överhuvudtaget inte drack alkohol. Va? Så att, men det tog jag ju snabbt ur honom. För att levern har ju en våldsam reparationsförmåga om den får en 4-5 månader på sig. Så han sa, du dricker inte sprit överhuvudtaget va? Och då sa jag att det var nog inte riktigt med sanningen överensstämman. Ja, de har väl inte, de säger så här, det är väl bra nog, för att höll det på hela året så skulle det inte gå så bra, nej, ungefär så. Jagar du mycket fortfarande? Ja, vars, det är hyggligt mycket faktiskt, ja. Hade jag okej med benen skulle jag jaga mycket mer. Vad tycker du om den här tandläkaren som sköt ett känt lejon någonstans i Afrika och fick kritik hela världen? Ja, det tycker jag är en bedrövlig människa faktiskt. Det tycker jag är sorgesamt, ja. Jag har ju skjutit mer vilt än nästan alla människor på jorden faktiskt, antalsvis. Och det kan man tycka vad man vill om. Men vad är det för skillnad då? Lejon och sånt där, vadå? Vad ska du göra med dem? Stoppa upp dem och ställa dem i hallen? Nej, då är jag inte med längre. Och likaså björnar och sånt där. Eller... Bambi eller Fatima eller vad du vill va. Jag skjuter älgar och sånt där va. Skjuter sånt som går att äta. För att äta, ja, just det. Ja. Är det sant att du är kompis med Zlatan? Har ni jagat ihop till? Nej vars, men jag brukar hålla föredrag för fotbollslandslagen när de låg på träningsläge. Och då lärde vi känna varandra. Så han har skickat in med tröjor och sådär som han har signerat till GV från Zlatan. Och de är ju våldsamt populära bland mina fotbollstokiga barn och barnbarn. Så de ger ju då bort till dem. Och där har vi nått full tid som inte är 90 minuter utan 60 i det här sammanhanget. Och då tackar vi så mycket för att vi fick vara hos dig, Leif.